olika bilder där två människor sitter och tittar om taket. Ja, precis. Men det är faktiskt väldigt roligt. Den här var ju riktigt kul alltså. Ja. Det var jättefin simulator ni byggt. Ja, kul att höra. Faktiskt, den här har vi haft lite problem med, ska jag säga. Men om du gör en 270 grader åt höger där, så har vi F11 där borta. Det är spasta. Jag sitter på yngan där. Ah, emellan. Och sen åker vi lågt upp över. Jag får lite till så vi har lite fart. Runt en 300 knop. Ja, okej. 350 knop. Och kör inte så mycket med sidolorna. Utan vi bara kör. Ta bort fötterna och se vad som händer. Ser han går för jävla fint bara så här. Man behöver inte sitta och trycka sidolor så jävla mycket, utan det bara luta till dem. Om du skulle svänga snabbt så drar du här, man. Det här har du, pappa. Hej, Lukas, hålla. Kom upp här då, du får sitta här. Så åker vi. Jag kan kliva ur också om du vill. Så ser du lite av det. Är det mamma som flyger nu? Ja. Ska vi ta och åka uppåt? Ja visst, nu hamnar du inte där nere, du skulle sitta knäpp. Så. Ja. Drar vi. Kolla här nu vad mamma gör. Titta upp. Oj. Jag tar det här vägen nu då. Ja. Du har flugit mycket i dina dagar eller? Ja. Ja, visst inte det. Jag har varit lite i Cessna, inte supermycket i och för sig. Nej. Lite grann. Kolla, nu har vi 300, ska vi göra en looping, Lukas? Då drar vi. Ja. Titta ut åt sidan ska vi se. Då försvinner. Och så tittar vi upp i taket. Titta upp i taket. Kommer snart. Horisonten där. Hur jorden kommer igen. Nu ligger vi upp och ner. Du ramlar inte ur. Har du spänt fast i Lukas? Ta in till startklaff och så